Jag fick ju inte gå på min kusins begravning. Hon betyder ju väldigt mycket för mig. Och det är ju väldigt jobbigt att inte få säga sista farväl av henne. Och de lär komma hit i tid för att jag måste som ta mig ut i bilen. Och sen så måste jag ha rullstol när jag ska in i kyrkan. Och det tar ju tid för mig med allting. Och det som känns så jobbigt är att jag fick ju inte gå på min kusins begravning. Och hon betyder ju väldigt mycket för mig. För hemtjänsten så känner jag nu ingen tillit alls. Jag litar inte på dem någonting. Och jag tror inte på vad de säger är något. Det gör jag inte.